Alltså det är bara att köra. Linus tar Ulf. Varsågoda. Halleluja, halleluja. I Fadern, Sonen, Sockarolas namn så ska vi då snacka hur man tjålar bilar på 30 sekunder tror jag, så där. Runt 20 kanske, 20-30 sekunder. Okej, okay, viktigt. Vi börjar. Vi är 2-2 när vi snor bilar. Alltid 2-2. Åker den ena fast så måste vi ha en som kan rapportera till basen, va? Och det är väldigt viktigt, va? Mycket viktigt. Bilarna vi snackar om, det är dyra bilar. Inga jävla skitbilar. Någon jävla Ford Escort eller något sånt. Där går bort. Alltså. Nej, det är för dyra bilar. Ja, Audi är bra. De är jävligt bra. Royce funkar. Men bilarna måste vara i rörelse. Dubbat är slut för ikväll. Jag tackar kanalerna. Jag tackar publiken. Vi ses igen nästa vecka. Hej för nu.